Ställa lite frågor. Vilka är dina bästa minnen hittills från din karriär, trots att du är så ung? Ja, men det är självklart VM-guldet i år och sen även när jag fick fara på OS 2014. Det är väl de två bästa minnen jag har, tror jag. Vilka priser och prestationer är du mest nöjd över? Självklart mitt VM-guld som jag har här runt halsen och sen även utmärkelsen på idrottsgalan 2015, tror jag det var, när jag vann pris som årets nykomling. Och vad har du siktet inställt på nu? Vad händer härnäst i karriären? Men nästa säsong är det OS igen, så det är ett stort mål. Men nu under sommaren är det väl mycket träning som gäller och sen under hösten blir det mycket träning och sen drar världscupen igång i december då. Och till sist, vilken betydelse har din pappa Putte haft för dig i karriären? Ja, han har haft stor betydelse, det har han haft. Han har varit min tränare när jag var liten, skjutsat mig överallt. Han har haft stor betydelse. Tack så jättemycket. Då ska jag lämna över till Jan Salén för denna utdelning. Sandra, vi har ses en gång tidigare då Kramfors kommun delade ut ett pris inne i gallerian. Och det var ju inte lika mycket folk då. Så det här ser vi vad det betyder att vinna, bli världsmästare, VM-guld. Så vi hoppas att det blir ännu mera nästa år när vi ses här. Det är en stor ära för mig att stå här på scenen och överlämna nu dels den här blomsterbuketten. Och så sedan en gåva från kommunen. Vi har ju någonting som vi kallar ambassadörer för Kramfors kommun. Och det är många som går utbildningar och lär sig hur man ska vara en god ambassadör för kommunen. Men du har ju inte gått någon utbildning, men du har tränat dig väldigt mycket. Och genom att vara dubbelvärldsmästare så är du en given ambassadör för Kramfors kommun. Varsågod. Men, Sandra, skulle jag kunna få göra en sak nu? Kan inte vi ta en selfie? Man måste ju passa på när man så kommer med en världsmästare på scenen. Hello.